Slutsiffra 2 eller 7 ska du ha på ditt telefonnummer. 0470 255 5. Field Park heter den. Den finns faktiskt i verkligheten och då ligger banrekordet på 1 minut och 27 hundradelar. Vi får väl se vad ni klarar av på era telefoner där hemma. Ifall du ska vara med och tävla, då behöver du en telefon, knapptelefon. Så här. Och du spelar på det här viset att 5:an, det är din startknapp. 2:an kör du framåt med. Och den gasar du på. Det är viktigt alltså att man gasar ordentligt för det är sluttiden här som räknas. 4:an svänger du vänster, 6:an svänger du höger och 8:an är broms. 5:an är också växel, det glömde jag berätta. Så här. Vi börjar teledataspelet om en kvart, men du kan börja ringa redan nu. Och telefonnumret är alltså 0470 255 52. Det är viktigt att du slår rätt nummer, det går inte att slå något liknande nummer utan det måste vara just precis det här numret. I Bit för bit idag så visar vi även de sista tävlande i demo-tävlingen. Och dessutom visar vi en film som Jeff Minter gjort helt och hållet på datorteknik. Men nu strax så ska vi få se fortsättningen på hur det går till när man gör ett dataspel. I ett reportage som Bit för bit har gjort i London. Och nu till London och Jan Minson. Det i vår serie om hur ett dataspel kommer till. Ladies and gentlemen, the birth of game. Hi, this is John Minson reporting from London for Bit for Bit. A dark, mysterious castle. Deep inside its chambers, 6 brave warriors search for the 4 missing parts of the Sword of Albion. But their adventure is nothing compared with the events taking place here. High above this busy London street, top programming team Electronic Pencil are creating an epic game about that search. Benny, you're the programmer. How long ago is it since you first started work on Broadsword? Well, the original idea started back in 1984, 1985, but we didn't really start serious programming on it since about 2 years ago. 2 years? That's quite a long time for a computer game, isn't it? Well, a game normally takes about 9 months. Why is Broadsword taking so much longer then? Well, we had a few problems with the publisher being taken over, but before that they wanted a few graphics changing. I seem to remember that those changes were quite large as well. Can you show them to us? Yeah, sure. Well, this part of the game is going to remain unchanged. Basically, you have your 6 characters here, and you have to decide which weapons to give them. So you can choose from a portfolio here of different weapons.
although the graphics need a bit more doing to them. You pick a weapon, there'll be a graphics here of the actual sword or the axe, whatever you pick, and a brief description, and then you can choose to give that weapon to this character. Once you've armed all 6 characters, you then enter a castle. Clicking on this icon here will take you into a status screen. Each character has a little window associated. Along the bottom of the screen are the icons which control these windows. If you click on this icon, the strength of each character will be displayed. And if you click on this icon, his intelligence will be displayed. Over here is the camera icon. With it from here, we can select which camera angle to choose. Now, there are about 70 cameras in the first level of the castle. Clicking on one of these will let you see the castle from that particular viewpoint. At the top of the screen, the overall map shows you the whole castle and the little white dots of it. This is so that although characters may be spread around on the castle, you can quickly see where each character is. At the top of the screen is the timeout. If you click on the timeout, you can give orders to each of the characters. The characters look like little board pieces on a big board. Selecting one of these will bring up a menu, and from the menu you can choose various commands. For example, go to. A little white arrow gets drawn to show you where the character will move. Once you've finished giving all your characters their orders, you can then go and play the game. Did you decide to change this? Well, we felt the screen was a bit too cluttered. Although the adventure side of the game was quite clearly shown, we feel that the strategy part, the planning of the movement of your characters, where they go and what they should do, it was all hindered by the three-dimensional views of the cameras. Meanwhile, Anna and Aisha are at work on the graphics. Aisha, you're creating the scenery that we found in the castle. Can you show us how you do that? I will explain the menu system to you first. We have a lot of colors to choose from, but we can only use 16 colors, unfortunately. So we must choose our colors very carefully. I try to use shades of colors so that I can use it in terms of shadow for objects, which will make them look more three-dimensional. We also have a lot of different kinds of paint brushes, which give different kinds of effects. There is a list of other commands here, which do lots of other things, like boxes, circles, or outlining something that we've already drawn beforehand. If we go into the main picture here, this is a screen that I've already drawn beforehand. I'll show you how this was put together. And a very useful command in doing this sort of graphics is the zooming in command. If we zoom in, we get a close-up of the picture we are drawing. It's much easier to use your colors and manipulate your object when you get it closer up. After you finish drawing your picture, you can use the cut command, which in turn will cut out the picture you've already drawn, and you can carry it anywhere in the screen. In this case, I've put my candlestick on the table here. If we zoom into the table, there we go, you can see that I've put dark colors under my candlestick. This gives a more three-dimensional effect to the whole picture and makes it look like there are shadows on the table coming from the candlestick. So at the end, I draw things separately and put them together to create a whole picture. You're animating the characters who will wander through the castle, Anna. Yes, that's right. I'm using a different paint package for Aisha, but the principles are just the same. I design my character and then change them slightly by altering small bits. And then I take each piece
and put them next to one another in a sequence, which I then animate and see if anything's going wrong, and then I change it to make it right. Basically easy language to learn, but it's far too slow for professional programs. So how does Benny let the computer know that if the player pushes the joystick right, the character on screen should turn anti-clockwise? Well, I have this programming system which lets me develop on a set of simple routines, rather like an upside-down pyramid. So if I want the character to turn right when the joystick is right, the routine first calls another routine which looks at the joystick, and if the joystick is pushed, calls another little man on the screen. And that's it. Let's give the game a look a bit like a chessboard, so that the parts of the castle are represented by a chessboard, and little men move around on this chessboard. So the board could represent each room. It's September 1989, and at last what is nearing completion. Hello everybody. Hi. How's it going? Very well. Great. Well, have you got anything new to show me then? Yep, we've got the new look broadsword. Great, let's see it then. Here's the game board. As you can see, it's in the shape of a room of a castle. I think Anna and Aisha have done a really good job on the marble effect here. Now on the board are the symbols I talked about before. Clicking on the symbol will open up a window showing you the graphics. Okay? As you can see, the graphics are sort of much bigger than before, and you can really see what it's supposed to be. If I click here, you can see you go onto another game board. So each room in the castle has a little chessboard, represent law, and symbols which represent the important parts in that castle. Here's another one, and it shows you it's a scroll. If I go back, you can see the two characters here fighting on the board. So all the action in a room will be seen all at once. Up here is the control screen for the little men. I think it's a big improvement on what it was before. I think the screen's much simpler, it's much more elegant, and it's just a whole better system, I think. It's certainly a lot easier to see what's going on now. How much longer till it's finished? We think it's about another 2 months now. That's great, so early next year people should be able to go into the shops and buy it. Yep. Yes, and I think they'll enjoy playing it. We've put a lot of hard work into it, and we're really proud of it. Ja, nu var det dags för vår demotävling. Idag hade vi egentligen tänkt att presentera vinnaren, men bidragen har fortsatt att strömma in så att vi får visa de sista tävlande idag. Det ni kan se i bakgrunden strax, det är förra veckans deltävlingsvinnare. Men nu över till den här veckans tävlande. Nu till dagens demotävling och fler fantastiska intros. Vad sägs om de här, gjorda av unga datagenier?
alla er som gillar fart och fläkt är med i vårt nya superspel på motorcykel. Let's ride on a motorbike. Precis, så där ser alltså veckans teledatorspel ut. Har vi någon med oss på telefon just nu? Ja, hallå? Hej på dig. Hej. Du vet om hur du spelar. Du har en knapptelefon och du trycker när du ska starta. 2:an framåt, 6:an höger, 4:an vänster och 8:an är bromsen. Ja. Okej, då kan du köra igång. Tryck på 5:an nu. Ja. Då ska vi se. Det dröjer en liten stund innan de kommer igång. Nu ser du. Där är du igång. Och du ska passa upp för oljefläckar, för det kommer oljefläckar här också i det här spelet. På banan. Bra, där håller jag en bra... Aj. Och upp på 5:an igen. Det är tiden som räknas här på det här. Så ja, där är du på banan igen. Och då håller du en bra tempo i alla fall. Ja, tryck på 5:an. Och där, han får springa igång så du. Bravo, här knappar du in på tiden. Och där hade du en sån oljefläck alltså som det gäller att undvika sen i fortsättningen också. Bravo, det här går som smort. Så ja, nej. Ja, det här går väldigt bra i alla fall. Aj, och 5:an igen. Fort upp på 5:an. Bravo, det där var inte målet än alltså, utan du ska fortsätta en bit till. Det var en riktig vurpa. Upp på 5:an. Det gäller alltså att ta sig igenom hela banan så snabbt som möjligt. Och målet är i sikte. Och där är du alltså i mål. Ja, det gick ju ömsom väldigt snabbt i alla fall. Vi får se vad sluttiden blir. Tack för att du ringde. Hej då. Ja, det är en ganska knivig bana. Det tar en stund att komma upp på cykeln. Vi ska höra ifall vi har någon mera tävlande med oss. Hallå? Hallå? Ja, hej. Vad heter du för någonting? Ja, nu har jag lite rundgång här inne i studion sådär. Du vet att du trycker på 5:an för att starta spelet? Ja. Det kan du göra nu. Så ja. Ska vi se, det dröjer en liten stund innan de kommer igång de här gubbarna i spelet. Men där har du en start. Och 2:an är det som får dig framåt alltså. Det gäller att ha en så bra tid som möjligt på det här spelet. Upp. Det är ordentliga vurpor de gör. Upp på 5:an igen. Femman. Åh. Åh. Ja, det är knivigt att hålla sig på banan. Upp på 5:an. Där hade vi en sån oljefläcka. Bravo.
Ja. Där är du på banan nu igen, ja. Och så har du 2:an framåt. En lång bana det här. Det är inte målet att ha framför dig, utan vi ska fortsätta nu. Bravo! Det är heller inte målet, utan det gäller att fortsätta. Femman på en gång. Jaha, vi hann vi tyvärr inte längre. Tack för att ni ringde in i alla fall. Murak, jaha, jag vet inte ifall telefonsamtalet har avslutat. Nej, hej. Murak the Video, det är en halvtimme lång film som är gjord på en helt ny teknik. Den är gjord på en datorteknik som håller på att utvecklas. Jeff Minter har gjort film, och hemma i England där brukar han kallas för datasnille och geni. Bit för bit sänder en bit av den här filmen. Den sänds i stereo och med musik av Adrian Wagner. Om du är känslig för snabba bild- och ljusklipp så bör du inte titta på tv just nu. För här kommer Murak the Video.
Ja, det var ju ett knivigt teledatorspel idag. Vi gör som så här att både Camilla och Sebastian, vi skickar er varsin sån här, så får ni det. Och alla ni andra som ringde in, tack för att ni ringde. Vi är ledsna över att vi inte kunde ta intal idag. Nu är det dags för en seriestart i Unga Tvån. Minns ni hemliga...